hur går det med orkanen, tror du? Ja, precis. Vi ska ta reda på det nu. Den så kallade monsterorkanen Florence har ju dragit in över USAs östkust. Runt 2 miljoner människor ska ha evakuerats. Men det är ändå så att det är väldigt många som väljer att ändå stanna kvar. Ja, och Malin och Tander, vår reporter, har ju valt att stanna kvar exempelvis. Ja. Mitt i regnvädret där. Är det ett helsike, eller? Ja, det regnar ganska så rejält här och blåser rätt så bra också. Orkanen Florence väntas ju komma svensk tid fredag kväll. Så att det här är ju fortfarande bara uppvärmningen, eller vad man ska säga. Och den har ju också faktiskt sjunkit på. Den började som en nivå, kategori 4 orkan bara för några dagar sedan. Och har nu liksom sjunkit hela vägen ner till en kategori 1. Men det är inte det som de allra flesta oroar sig för, utan det är de otroliga mängderna vatten som dels stormfloderna som orkanen för med sig, men också regnet. Det väntas alltså regna 1 meter nu på 2 dagar, vilket är mer regn än vad vi får i Sverige på ett helt år. Men hur gör, jag menar, du är där och rapporterar, du och många andra, och många människor har valt att inte lämna sina hem. Jag menar, hur gör man för att tackla den här ingående stormen? Man har ju haft nu ett antal dagar på sig att förbereda sig, inklusive mig själv och fotograf Dan Norro som jag är här med. Bunkrat upp med vatten och mat, ficklampor, alternativa strömreserver. Många av dem som väljer att stanna kvar har också spikat igen eller stängt för fönster och dörrar. Och gör allt för att skadorna ska bli så små som möjligt. Men mängden av vatten är absolut den största utmaningen. Ja, och det är väl också därför många av husen är byggda på pålar, va? Men, och det brukar ju också efterspelet handla om. De byggnader som inte är byggda på pålar blir ofta förstörda. Är det så man pratar den här gången också? Ja, precis. Det blåser väldigt mycket här. De väntas väldigt mycket materiella skador. Oj, vad det börjar blåsa nu. Det märks att det närmar sig. Väldigt stora materiella skador. De har ju stängt av hela kustlinjen här där många av de husen faktiskt är byggda på pålar. Och här, där vi är nu, längre in mot land, som ni ser, så blåser det mycket även här. Och kommer att storma. Där jag står just nu kommer säkert om några timmar vara helt fyllt vid vatten. Det är precis bredvid mig ett vattendrag här som väntas svämma över, så att de materiella skadorna och skadorna som blir av allt vatten och översvämningarna kommer vara enorma, och det kommer ta flera veckor, säkert ännu längre tid att komma till bukt med det här, och sen så efter, alltså att reparera allting efteråt kommer ta väldigt, väldigt lång tid. Ett förslag är att du ställer, nästa gång vi pratar, ställer vi en stolpe så du kan hålla dig i någonting, ja, ifall det kommer en sån här vindpuss. Det känns säkert nu, Malin, faktiskt, att du går där det finns lite skydd. Vi tackar dig så länge för den rapporten på plats, och vi återkommer och följer utvecklingen naturligtvis på plats.